Charlie, Charlie, är du här? Wow. Vad stelt, jag ska inte vara detta som gör wow. Vänta, ni får inte ha mer än det var stelt. Wow. Charlie, Charlie, är du i rummet? På våren och sommaren så är det väldigt mycket pollen i luften och då är det ganska jobbigt att ha pollen i ögonen för det rinner mycket från näsan och ögonen och så. Men alltså måste jag säga ordet snor? Ska vi gå nu? Ni syns inte. Ska vi gå eller? Känner du henne? Vad gör du? Alltså... När min mage får i sig gluten så blir det väldigt jobbigt för mig eftersom att min mage inte tål det. Så då bajsar jag. Alltså det är inte okej! Okay. Alltså om man... Åh! Kan du bara säga att jag blir hård i magen? Men då får man ju upp en bild om jag sitter Men de, folk kommer ju få upp en bild! Jag kommer inte kunna ha mina ögon öppna, Erik. Jo. Jag fick ju öppna. Ja. Men det var... Jag känner att mina ögon fick explodera. Det var ta 12. Ja, jag fick ögat. När min mage får i sig gluten så blir det väldigt jobbigt eftersom att min mage inte riktigt tål det. Matta, pocket! Du syns på precis lite mer. Tänk på något annat, titta på växten. Och då blir jag väldigt hård i magen och det blir jättejobbigt för mig. Märta! Seriös! Förlåt! Förlåt, det är inte meningen! Men hur allvarligt är det? Och vad är det för cancer? Det här är helt sjukt ju! Men alltså, kan du lugna dig eller? Alltså på riktigt, jag är minst... Och hur allvarligt är det? Vad är det för cancer liksom? Men alltså, kan du... Kan... Kör igen. Liksom för cancer. Men... Men vad är det liksom för cancer? Hur allvarligt är det? Vad är det liksom för cancer? Jag fattar ingenting, det här är sjukt! Men kan du lugna dig? Jävlar, vilket skrik! Okej, då har vi... Men då kan jag med det här kommer inte vara med. Överhuvudtaget. Ni ska ju prata kärlek, såklart. Jag visste det! Alltså, jag ringer mamma här. Hej, mamma. Erik, det är väldigt viktigt att ni nämner snor och bajs. Så, ja. Okej. Jag tänkte bara, du är inte ens med allergi. Jag bara, vad fan är det här? Det är det jobbiga från båda. Märta, jag är bara rena bloopers, hela jag. Jag är en blooper. Någonting gick fel. Alltså.